På den här digitala rundvandringen visar vi några av RISE erbjudanden inom substitution. Vi visar exempel från de olika stegen i substitutionstrappan och börjar med analys av kemikalieinnehåll och att identifiera oönskade ämnen. Går vidare till inventering och bedömning av alternativ och sen till utveckling av nya alternativ. Slutligen visar vi ett exempel på tester av nya giftfria produkter. Här har jag i min hand en engångshandske som ska analyseras. Vad är det för polymer i handsken? Men framförallt, vad är det för mjukgörare? Jag är laboratorieingenjör. Jag jobbar med kemiska analyser. Jag tycker själv att man kan likna det här arbetet som jag gör lite mer detektivarbete. Jag sätter in mitt prov. Som ni ser så är det en väldigt komplex sammansättning i den här handsken. Men utifrån de bibliotek vi har kan vi se att handsken innehåller två typer av mjukgörare. Det här är ingen bra handske. Den innehåller väldigt höga halter mjukgörare. Skulle handsken läcka ut de här mjukgörarna i höga halter, då kan det bli problem. Sen får andra experter som vi har inom RISE avgöra huruvida just de här två mjukgörarna är godkända i livsmedelshantering. Vi har mycket omfattande massspektra bibliotek. För att identifiera okända material så är vi nog bland de bästa i världen. Inom RISE finns experter på tillämpad digitalisering och artificiell intelligens som kan hjälpa till med digitalisering av både företagsverksamheter och samhällsfunktioner. Till exempel jobbar vi med digitalisering och automatisering av industriella kemiska processer. Jag heter Ian Kortgrip och är professor i toxikologi och seniorforskare på kemisk och farmaceutisk toxikologi på RISE. Substitution, det är ett prioriterat område ur samhällsperspektiv eftersom det kemosfär vi lever med, det vill säga de kemikalier som finns i vår omgivning, oftast har ju designats eller tagits fram med relativt gammaldags principer där man inte använt så kallad safe by design princip. Safe by design är där man kombinerar både optimering av de kemiska egenskaperna, de önskade kemiska egenskaperna, med reducering av de möjliga toxikologiska eller giftiga effekter av materialet eller kemikalien. Det är safe by design. Ett exempel av detta är vår medverkan i en ny MISTRA-forskningsprogram som heter MISTRA Safe Chem, där vi försöker med industriella partners såsom AstraZeneca, Volvo Cars, Hennes & Mauritz att få fram så kallade grön kemiska produkter, det vill säga säkra genom design, som vi kallar safe by design, och också bygga processer som levererar produkter som är safe by design. RISE roll i det här projektet är att bidra med olika testmetoder in vitro som är med cellkulturer och andra metoder där, plus in silico-metoder, det vill säga vi jobbar där med datorer och så kallade artificial intelligence. Samt riskbedömningserfarenhet vi har som eventuellt kan stimulera substitutionsarbete och leda fram till att man producerar processer som är mer hållbara ur samhällssynvinkel. Här ser man resultat av en strukturutredning på en AI som kallas för Clarity som är uppfostrad på över 3 miljoner individuella strukturer. Den kan förutse sannolikhet för ett antal olika toxiciteter eller hazards såsom leverskada, hjärtskada, njurskada och kanske till och med genskada potential. Dessa AI-baserade metoder är på stark frammarsch och de kan användas även för snabb inhämtning av relevanta information från stora databaser som kan vara nyttig också för substitutionsarbete. Sammantaget tycker jag att RISE har unika möjligheter att både hjälpa kunden med deras behov och starkt bidra till substitutionsarbete både inom Sverige och utomlands. RISE arbetar med det vi kallar sund substitution. Vår metod kallas Alternatives Assessment.
Det går ut på att hitta och utvärdera nya alternativ ur aspekterna hälsa, miljö, ekonomi och livscykel. Ett exempel är fogskum som bland annat används i byggbranschen för att täta runt fönster och dörrar. Fogskum av polyuretan innehåller isocyanat som är skadligt och ska fasas ut. Det finns isocyanatfria alternativ på marknaden, men de används inte. Rice tog reda på varför. Vi testade alternativen med respektive utan isocyanat och jämförde resultaten. Förutom att det blev väldigt mycket stora blåsbildningar vid applicering så kunde vi även se att när vi gjorde dragprov och även dimensionsstabilitetsprov på materialen så hade de väldigt mycket sämre egenskaper. Även om fogskummen fungerade dåligt tekniskt så fann man intressanta egenskaper hos de isocyanatfria alternativen som kunde vara intressanta i andra tillämpningar. Forskarna testade då att ta fram biobaserade alternativ med inspiration från de isocyanatfria fogskummen. Det här skulle då kunna ersätta stoppning i möbler. Det är väl det första användningsområdet som man tänker på. Där finns en väldigt drivkraft att gå till miljövänliga produkter. När nya produkter tas fram behöver de alltså testas innan de kan sättas på marknaden. Rice erbjuder över 100 testbäddar dit företag kan komma och utvärdera sina produkter och material under verkliga förhållanden. Runt varje testbädd finns teknisk utrustning, operatörer och spetskompetens till ditt förfogande. Nu ska vi besöka testbädd PFAS där vi testar och utvärderar brandsläckningsmedel som är fria från PFAS. Brandhallen här, stora brandhallen på Rice, den använder vi för att göra storskaliga tester med brandförhållanden. Och det är en ganska unik resurs faktiskt. Och man kan säga tillverkarna av sådana här skummedel, de har inte resurserna att ha egna sådana anläggningar, utan här kan vi hjälpa till med att sälja den tjänsten och i projekt också kunna utvärdera produkter. Vi använder oss av egentligen standardmetoder där vi har liksom referensdata från vanliga gamla heliga skumvätskor som innehöll PFAS. Så då kommer vi nyttja de testmetoderna, modifiera dem lite grann och sen köra ett antal olika test per typ av skumvätska, då, PFAS-fri skumvätska. Vi vill se alltså hur väl det släcker en typisk brand eller en standardbrand. Hur fort det släcker med en viss storlek på branden, med en viss mängd skumsläckmedel per tidsenhet. Så det är nödvändigt att man provar ut praktiskt hur väl de fungerar, de här nya produkterna som ska ersätta PFAS-innehållande skumvätskor. Skumvätskor som används ute, de hamnar ju av naturliga skäl då på en brand. Och det innebär att spillet som blir av detta, det kommer ju ofta ut i naturen då. Så att det är ju ett direktutsläpp till naturen som är väldigt svårt att kontrollera. Det kommer ju mer och mer fluorfria skum som man säger då, som är alltså PFAS-fria då. Vad har de nya skummen för kanske både fördelar men nackdelar då? Och man kanske inte kan använda de nya PFAS-fria skummen på exakt samma sätt som de gamla då. Så det är väl lite avvaktande, men jag tror att man kommer att hitta något som är åtminstone tillräckligt bra. Nu har vi kommit till slutet av vår digitala rundvandring där vi visat lite av det Rice kan erbjuda inom området substitution.